vinsten. Löp glatt in. Ja, Honey Matters får första segern i andra starten. Och ja, Hanna, vad säger du? Ja, det är fantastiskt. Vi har inte haft en starthäst på 7 år. Nej, men det var fint på 6, Kapten Brodde där som är favoriten. Och så blir det ju intressant. Men Titan Yoda då med ett annat huvudlag. Men det känns ändå som att han inte riktigt är där formmässigt, Titan Yoda. Och det lät lite så att han slår underläge på något vis. Jag kan säga, nu är ni tillbaka på allvar då. Lite för sent. Jag hade gärna velat vara med på lördag med honom. Jag förstår det. Men det är bättre sent än aldrig, menar jag. Ja, precis. Hur tidigt känner du att det här var någonting extra? Har vi det vågar man inte. Alltså det är klart, han är stark. Yes, men det var lite trassel. Han staplar, som det syns fortfarande sequence, lite. Han har jättemycket vikt på sig. Lite att slipa på, men hur mycket får vi se framöver nu då, inom travet? Jag vet inte, jag tycker det är jobbigt att tävla när det är kallt. Ja, då är det fel årstid som är på gång nu tyvärr. Ja, precis, det är därför jag ser att det är för sent. Så vi får se, kanske får starta någon gång, men sen laddar vi för 4 års. Stort grattis till det. Tack så mycket. Ska höra vad Jorma också kände bakom Elke Frinta och Money Matters. Ja, Jorma, hur kändes det? Jag heter Vin och Stefan Melander är lite starten och första hitta draget och lite utkommer lite passgång och inte hitta rytmen och han bra efter sen och jättefin och hela veckan bara första 50 meter och lite vilken drag och kommer. Men det var ju bra att det löste sig och sen gick du ganska fort över upploppet. Ja, jättefin och tyckte jättebygg och inte stött och tyckte mycket kvar av hästen. Jättefina och han bra lopp på första starten också nu och bara bättre. Spännande framtiden då och bra utveckling finns det. Ja, jag tycker han bra. Stort grattis. Nej, men jag tror att de här med bakspår 10 och 11 är väl egentligen de som jag håller högst i det här loppet. De andra är kanske inte riktigt där.